Det batteriet är typ lite halvt. Det skulle inte vara lite spännband där och lite. Men det är skitsamma nu. Och du sitter typ snett. Det är bilen som är snett. Jaha! Mm. Bilen är snett. Vänta! Jag ska kolla här. Det funkar inte. Hela skit. Mal på dem. Jag ska bara se om jag kommer in i bilen. Håll full gas! How does it taste? It's good. Nice. Ja. Ska du köra? Ja, ska du filma? Ja.
Den går fortfarande. Den går som en klocka. Boys!